Mats. Din farsa. Din farsa är lite besviken på dig. Jag är besviken. Han ser att du kommer missa hans födelsedag på lördag. Men han säger att pappa älskar dig och är jättestolt över dig faktiskt, att du har kommit så här långt på riktigt. Han vill att du kammar hem dig. Säg en sån. Härligt. Det var härligt att det tog tid och det var stort. Ja. Alex hade ringt min pappa. Han sa väl stort sett att pappa typ hade sagt att han älskade mig och att han var stolt över mig. Och det slog mig nog ganska hårt. Sa han så? Ja, han sa det.